distinguished and honorable guests, women and men of the European Union Naval Force, Task Force 465. After more than 4 months, I am about to relinquish command of this naval force here in this so important strategic logistic hub the Republic of Djibouti is providing us with. Vi har haft en överlämningsceremoni där amiralen Gumiero, den italienske forskommandern, har lämnat över befälet över EU NAVFOR Task Force 465 som det heter, till mig då under min multinationella stabsledning. Stora utmaningen är antalet enheter som vi har till vårt förfogande i operationen i förhållande till operationsområdets storlek. Det rör sig alltså om ett område som är att jämföra med Medelhavet ungefär. Och det varierar lite antalet fartygsenheter och flygplan som vi har till vårt förfogande här. Men oavsett hur många vi kan få in i det här kan jag säga så är det här området så pass stort så att det är en riktig utmaning. Så att det här är frågan om att koordinera sig med andra aktörer i området och disponera det vi har på ett bra sätt.